Det vi minns tydligast av honom, det är ju att Ebbe var mannen som välte en justitieminister. Men han var så mycket mer. Han var väldigt smart och han var snabb. Och han hade alltid lätt att hitta roliga repliker. Han var en person som man antingen tyckte mycket om eller också inte tyckte om alls. Han var ju en tragisk människa, objektivt. Allt han tog i på något sätt, det ramlade i golvet och blev gick i kras. Va? De företag han var på, mordutredningar som han blandade sig i och så vidare, det gick ju åt pipan. Va? Mycket allvarliga affärer. Under stort hemlighetsmakeri så har bokförläggaren och socialdemokraten Ebbe Carlsson engagerats i spaningarna efter Palmes mördare. Förlagsdirektören själv medger idag att han ljög fullt medvetet inför konstitutionsutskottet. Ja, idag skulle alla svar ges i Ebbe Carlsson-affären. Ebbe Carlsson har använt sig av ytterst tveksamma spaningsmetoder. Regeringens framtid står nu på spel. Han var ju personen som blev en affär. Ebbe Carlsson hinner med flera karriärer under sitt 44-åriga liv. Journalist, politisk tjänsteman, bokförläggare. Han utnämns till årets svensk av Rapport. Han är ett socialt geni. Alltid är han socialdemokrat. Ebbe är partiets skyddande ängel. Han stoppar ryktesspridning, tummar på sanningen, duperar politiker, kollegor och journalister. Ebbe är alltid där när det händer. När det händer är det ibland för Ebbe varit där. Du ska veta ut när du är här. Punkt. Sanna historier om Ebbe Carlsson verkar fabulerade. Falska historier låter mer rimliga. En del hävdar att han var nära vän Olof Palme. Andra säger tvärt emot. En del säger att han var en dålig människa. För andra var Ebbe deras bästa, trogna vän. När Olof Palme skjuts blir bokförläggaren Ebbe Carlsson privatspanare. Han välter justitieministern, rikspolischefen och en säpochef därtill. Men han fångar inte mördaren. Men du har ju sagt, Anna-Greta Leijon, att du var inblandad på ett eller annat sätt. Den formuleringen är korrekt, ja. Ångrar du vad du har gjort nu när du ser vilka konsekvenser det har fått? Jag är inte i ångerbranschen, jag står för vad jag har gjort.